Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Complete Saga. Idag hörni så ska vi ta oss an den fjärde delen i den andra episoden. Vi ska ta oss, vad var den hette? Jedi Battle va? Jedi Battle heter den. Jag är riktigt taggad på detta. Story. Om jag inte tänker helt fel så borde det väl vara så att både Obi-Wan och Anakin och Padme blev ju tillfångatagna av Jango Fett, så att nu ska vi vara på den här arenan. Vi orkar inte läsa det där. Jag förmodar, ja exakt. Det här blir nice. Den här banan har man ju spelat i ett annat Lego-spel. Vänta. Publiken, var det bara... De ser ju jättekonstigt, de som sitter i publiken. Det är väl Mace Windu och Count Dooku också. Men... Aha! Får jag spela som Mace Windu kanske? Men ja! No way! Har jag flera andra? Nice! Jag verkar ha en R2 också, eller? Har jag det? Ta bort den där, de är livsfarliga. Okej, vi hjälper Padme. Så, Padme, fixat. Ta pengarna här. Och då har vi Anakin. Ooh, han var mycket, mycket tyngre vaktad. Men du fick jag Padme också. Men gör din grej, Padme. Jag går hit. Kolla, ett litet minikit som bara döljdes där bakom. Ja, jag såg det. Jag såg den alltid. Kan vi ta dem här? Eller? Nej, det kan vi inte göra. Så det är bara Mace Windu jag kan få. Jag når dem inte. Det är ganska många Jedi här ändå. Oj, här har vi någonting att bygga upp. Det här ser spännande ut. Det här vill jag se vad det är. Okej, okay, det var inte så att det var jättespännande. Ska den vara där? Ta vi den där. Och så tar vi den där. Och så tar vi den där. Då får jag ett minikit, men jag kan ju inte ta mig... Jag kan inte ta mig dit upp. Jag måste ha någon som har superhopp. Då hade jag kunnat ta mig dit upp. Okej, okay, då vet vi det. Då kan jag inte ta den. Jag kan inte ta den. Här är en massa bönder. Jag vill ha Padme. Flytta på den, Mace. Oj, det där var dumt. Fast jag fick i och för sig en power-up, så det var väl i och för sig ganska nice. Nu kan vi ta och bara köta på här. Jag vill inte bara vara för nära. Där har vi Obi-Wan också. Okej. Jag hann! Okej, så att jag får en sån här power-up om jag är där. Vänta, va? Fick jag redan True Jedi? No way! Det var crazy. Crazy! Här behöver jag en liten karaktär för att ta mig in. Okej. Ja, det har jag inte. Visst har jag ingen liten karaktär? Nej, det tror jag inte. Vi tar och hjälper... Vi tar och hjälper dig. Vänta, vad hände med den? Var det en hiss, eller? Ja, det var det. Hissen verkar inte funka. Hissen åker bort när jag kommer i närheten. What's the dealio med det? Där behöver han en clone trooper. Stormtrooper. Okej, men vad tänker vi då att jag ska göra? Jag kanske ska vänta med Obi-Wan. Varför håller den på att hålla på fjant? Varför den fjantar sådär? Alltså kolla den här publiken. Det är ungefär som att det skulle vara gjord av... vad heter det? Av sådana där... Välpapp. Cardboard. Cardboard cutouts. Kanske är det, vad vet jag. Vi tar oss vidare. Nej men titta här. Här har vi någonting som inte jag kan ha sönder. Det var någon som gick när den bämb där. Jag kan gå nära den här. Jag tänkte att jag är tillräckligt snabb för att kunna fixa det där, men... Det var jag inte. Alltså grejen är ju den att jag har ju... Vad gör vi med det här? Ska ta och bara... Ah, vi tar och mörsar dem! Mörs. Okej, det var bara att slå sönder dem. Det var ingenting annat. Fixar vi Anakin? Yes. Då har vi fått Anakin. Nu kan vi ta Obi-Wan.
Han var nästan ännu mer. Han var nästan ännu mer tungt vaktad. Vi vaktar dig. Men du, här var det. Kan jag ta den där också? Kan jag ta den där också? Det kan jag göra. What? Tre stycken. Trevligt. Nu vill jag ju faktiskt. Nej, det är så här. Det är Mace Windu. Det är han som är hjälten. Whoops! Okej. Okay. Alltså jag får ju skylla mig själv. Helt ärligt. Att jag klantar mig på det viset. Nu har jag fått, i och för sig fått en power-up. Jag tar de här pengarna. Det är mina pengar. My money. Vad finns här i mitten då? Vad har vi här i mitten? Okej. Okay. Jag var odödlig. Så jag, oh, vänta. Jag är beredd. Jag är odödlig. Så att nu. Jag är odödlig. Så att nu tar vi och nyttjar det här på bästa möjliga sätt. Vi tar och skickar iväg dig. Så här. Bloink. Nej, inte det. Ja, ah, han blev stunnad. Plötsligt släppa lös dig. Så. Okej. Okay. Kommer ännu fler. Ska det vara massa så här vågor, waves av busar som man ska ta och fixa? Nej, men vänta. Här har ju varit här. Jag kan inte ta mig dit. Jag kan inte ta mig dit. Men jag kan ta pengarna i alla fall. Det var trevligt. Jag vill ha Mace Windu, tack. Mace Windu. Vart var de andra då? Nej men, ah, kom igen! Vart var de andra bilsen? Vart har de tagit vägen? Kan jag gå hit då? Jag ser dem inte. Där har någon. Det går att gömma det för mig. Okej, okay, det kommer till det. Inte håller på att gömma sig för mig inte. Nej, men kom igen. Sluta skjuta mig på det viset. Lägg av. Ah, jag tappade en peng. Fick det peng. Åh, nej. Jag fick den. Okej, odödlig. Tack. Ja, tack. Whoops, det var precis på håret alltså. Ah, där har vi en. Plonk. Då tar vi den sista då. Whoops. Det är jättemånga här. Okej, jag fick dem. Jag vill ju se vilken vart kommer du ifrån så att jag kan. Härifrån, eller? Var härifrån? Där hade vi en röd. Alltså, jag måste hålla på att jaga runt dem. Nej, där till. Det är ju jättedumt. Sluta skjuta. Låt mig va. Där. Där har vi. Så. Herre, kom hit. Så. Det är också. All right. Var har vi nästa då? Där har vi den. Där har vi sista battle droid eller vad den heter. Och så ska vara en till sån här commander eller vad den nu kallas. Lyckas vi få den? Okej. Okay. Det var Django. Nej men vänta nu. Oh. Det blir fight mot. Nu är det fight mot Django på riktigt. Nu är det ju riktig fight. Så nu ska jag bara deflekta dig. Jag vill ha. Hörru. Mace. På riktigt. Alltså du gör så här. Vi kanske måste ha honom rakt. Oh my god, vad många som är här. Kan vi ta och försöka hitta en liten avlägsen. En liten hörna. Vi kan mysa. Oh my god. Låt mig vara. Men Mace, för riktigt, du ska ta och liksom deflekta mot Django. Så, sådär. Okej, nu. Så, ta slice and dice. Slice and dice. Jag vet att du vill. Två hjärtan kvar. Vi försöker fly från den, va? Det går inte! Nej, pappa! Ja, ah, titta där. Och den här kommer jag behöva klippa bort. För nu är det super Copy Striker musik. Men sånt är det. Nej, men det kommer Yoda också. Jesus, vad han ser gammal ut där. Det är helt galet. Det är jättesynd att när man väljer att inte ha musik.
Så är det musiken då. Åh, stackars Bobba. Stackars... Nej, är det... What, är det slut? Den där var jättekort. Mace Windu? Ja, men nu måste jag få... Nu måste jag få Django. Nej, jag kommer inte få Django. Tror jag det i alla fall. Det är alltid någonting. Stud Totem är över 200 000. Det är trevligt. Medikits. Det blev ändå på... Vad var det? Tre, va? Fyra? Tre, fyra? Vänta. Mm. Men alltså, det här gick ju jättefort. Kanske jag... Vi gör så här. Vi tar och hoppar hit. Vi hoppar tillbaka till kantinen. Alltså, jag är lite lupa. Ska jag köra en till bana? Jag vet faktiskt inte. Vad säger Mace Windu? Ska vi ta en till bana? Tar vi en till? Vad säger femte banan? Gunship Cavalry. Vad är det? Vi testar. What? No way! Det här var coolt. Okej. Okay. Lätt värt. Ja, okej, den där ska man ta passa sig för. Den kan man inte ha sönder, eller? Det här var coolt. Whoops. Men du. Vilken grej. All right, jag har fått en bomb. Där ska en TIE Fighter också. Jag kan inte ta mig in där. All right, right. Vad är det jag ska ha bomb? Ah, ska man använda bomben på de här eller? Nej, hur? Jag ska bomba på de här. Japp, okej, jag gick sönder. Men mina pengar. Okej, jag förstår. Vad coolt! Nej! Oh, Jesus! Det där var där ögat. My god. My god! Okej, okay, jag vänder. Och så vänder vi igen. Ah, kolla, jag har börjat bli riktigt vass på styra mig nu. Nej, kanske inte. Oh! Nej, jag tar tillbaka det jag sa. Jag har ett. Jag kommer gå sönder. Jag tål en smäll till. What? Vänta. Och så. Man kan släppa dem. Man behöver inte bara slunga in dem. Man kan faktiskt släppa. Okej, okay, det är jag som är lite korkad. I och med att man kan släppa dem så behöver man... Så då blir det lättare. Man trycker bara på B för att släppa dem. Ta den där. Oj, nu är det mycket här. Det är lugnt. Jag hinner. Ett till minikit. Yes, let's go. Nej, du sprängde den där. Åh, det var inte meningen. Vi kanske får... Okej, okay, vart är jag ska ta bomben då? Jag kanske borde kolla det. Okej, okay, nej, men jag ser det. Det är där borta. Jag ser att det är där borta. Whoops. Oh my god. Okej, jag får skylla mig själv. Jag sprängdes. Jag får skylla mig själv. What? Vart kom den röda klossen ifrån? Men så himla sjukt. Vart kom den ifrån? Vart kom den ifrån? Aj. Oh my god. Bli inte True Jedi här, inte det är en sak som säker. Så. Men så himla sjukt, vad är det där för... Vart kom den där röda klossen ifrån? Det där var helt galet. Whoops. Nej! Skämtar du med mig? Du måste skämta med mig. Jag fick alltså inte bomben. Whoops. Aj, okej. Okay. Jag får skylla mig själv. Jag åkte in i den där flera gånger. Woho! Jag struntar pengarna nu. Det var ditt fel. Okej, okay, hur förstör den där?
kan jag så här snika mig förbi? Nej, det kan jag inte göra. Whoops. Det var väldigt långt att hämta en sån här en bomb. Väldigt långt att hämta en bomb. Väldigt, väldigt långt. Yes, jag fick den. Jag fick den ändå. Okej. Okay. Ah, kom igen. Gud, vad mycket pengar jag tappar på det där. Whoops. Okej, okay, jag kommer sprängas igen. Lika bra sprängas. Det finns inte en chans i hela världsrymden att jag får True Jedi nu. Det är bara glömma. Det är bara glömma. Det som är viktigt nu är att jag får den här. Ta lite lugnt och fint. Lugnt och fint. Piano, ta det piano. Take it in the piano. Säger man så på engelska? Nej, absolut inte. Jag kan ta panga på dig. Så. Så. Och så kör vi lugnt och försiktigt här. Lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt. Och så. Yes! Let's go! Det här var nice. Om vi åker till ytterkanten, vad hittar vi där? Oh my god, jag kör in i kanten och så dör jag bara. Vem är jag? Där har vi ett minikit. 6 stycken minikit. Där har vi en bomb, okej. Vad är... Ah. Ska bomberna hit kanske? Nej, oh my god, det var dumt. Det var dumt, det var dumt, det var dumt. Jag ångrar mig. Vad håller jag på med? Nu gör vi så här. Det här, då får jag ingen ny bomb. Och där är ett till minikit. Den tar vi. Okej, jag förstår. 8 minikit. What? Där är en bomb. Den tar vi. Och så skickar vi bomben. Nej, då var ni i vägen. My god. Så. Ta den där nu. Och så... Dunk! Hä? Det var inte rätt. Vad är det jag ska spränga då? Jag kan inte skjuta på. Okej, det där funkar inte. Vad ska vi skjuta på då? Ska vi skjuta på de här? Nej. Det är ju någonting som jag... som jag ska skjuta på, men vad? Där är en bomb. Om jag inte kan spränga den där... Men hur ska jag få bort det här kraftfältet då? Hur ska jag få bort kraftfältet? Jag måste få bort kraftfältet på något vis. Hur hade de tänkt sig det då? Finns det någonting som jag missat? Nej. Där har vi en. Och där här har vi en. Och hur ska jag få... Nej, det där funkar inte. Det där var dåligt siktat. Hur ska jag få en ny bomb? Det fick jag inte. Skjuter på de här, då händer ingenting. Där går jag bara sönder. Alltså jag tappar alla pengar. Jag tappade verkligen alla pengar. Nu struntar jag givetvis pengarna. Ska jag bara skicka in dem? Nej. Aha! Okej, okay, så man kan förstöra dem där. Man kan förstöra dem. Jag är med. Jag fick en power-up. Nice. Då tar vi den där. Och så... Ska bra. Och så tar vi den där igen. Nej! Vad så nära.
Jag är med. Ska vi hämta den här igen? Den. Så nu kunde man förstöra dem. Spännande. Då kör vi. Tidigare kunde man inte, men nu kan man. Bam! Till power up. Så. Doink! Sådär. Jag är odödlig. Sluta giddra med mig. Vi gör så här. Så. Och så. Boink! Men skjut dem bara! Boink! Så, tack. Har vi tagit alla nu? Nu har vi tagit alla. Där har vi Kantuku. Jag måste fly! Mm. Det där blev ju riktigt passande. Exploding blaster bolts. Republic gunship, nice. Nice. Men exploding blaster bolts. Alltså, jag fick en 96%. What? Men alltså, exploding blaster bolts. Så att när jag skjuter alltså med en vanlig blaster så exploderar skotten. Det måste det vara. De måste göra mer skada. De gör mer skada. Of course. 16 av 160. 10%. Nu ska vi inte starta nästa. Nu ska vi ta oss till Mos Eisley kantina. Och så ska vi kolla vad den här blaster bolts grejen kostar. Den röda klossen. Let's go. Vi ska bara snabbt kolla. Den nästa heter Count Dooku. Det blir spännande. Det är alltså Count Dooku. Jassar du? Det säger du. Vad kostar den här nu då? Hints, nej, characters. Vad kan vi köpa? Sex och ta. Ah, vi väntar med det där. Extras. Ta och kolla. Fertilizer. Extra toggle, nej. Vi har där. What? 20 000? Lätt. Det var ju billigt. Det var ju svinbilligt. Sen har jag ju ingenting mer. Men vill vi köpa? Nej, inte extra toggle. Fertilizer. Disguise. Daisy Chains. Toad Death Star. Men jag har köpt den där. Beep. Vill jag köpa bil? Nej, silhuetter. Nej, vi struntar det där. Vad är det mer? Jag tror inte att det är något mer. Store Eclipse. Har vi några Store Eclipse? Ja, det har vi. Men de vill vi inte se nu. Det vill vi inte se nu. Karaktär. Ska vi köpa någon karaktär? Battle Droid. Vi köper en sån. Battle Droid Security. Det är billigt. Ja, det var okej. Okay. Security heter de. Battle Droid Commander. 10 000. Yes. Och så har vi en Droid Ica. För 40 000. Alltså, det är dyrt. Men vi köper en sån. Ah, det är en sån där rackare. Tarpals. Nej, tack. Och så Royal Guard, nej tack. Padme för 20 000, nah. Watto för 16 000, ska vi köpa Watto för 16 000? Vi kan låta han springa runt. Sam Wessel. Dexter Jetster. Klon. Lamassu. Town V. Geonosian, okej. Vi har Battle Droid Geonosis. Super Battle Droid. Jaha, Jango Fett. 70 000. Okej. Lätt att du köper han för 70 000. Boba Fett Boy 5,5. Yes. Luminara, det var hon som var med där. Kedimundi, ja. Men alltså, nu börjar jag spendera. Kit Fisto, han vill jag köpa. Shakti. Isla Sakura. Plukun vill jag helst av allt köpa de där. Plukun ser cool ut. Okej, jag har inte råd. Jag måste skaffa mer pengar. Okej, ja, men vad spännande. Jag måste hitta Jango. Jag måste hitta Jango Fett för jag vill testa honom. Jag vill testa Jango Fett. Eh...
Django. Django, Django. Django Fett. Hit, vi går hit. Django Fett är säkert här ute. Där har vi, ja, där har vi Bob i alla fall. The Boba. Vart har vi Django då? Vart har du farsan då? Vart har du farsan? Jag vill ha Django. Please. Please. Show me Django. Jag vill se. Jag vill testa honom. Jag vill testa en Bounty Hunter. Fick ändå hyfsat med Cacholas där. Ändå hyfsat. Inte jättemycket, men ändå hyfsat. Vart har vi Bobba? Nej, Bobba. Django. Han måste vara någon annanstans. Okej, okay, vi går hitåt. Det kan vara så att han... Om han inte är här nu... Nej, där är vi Bobba. Då kan det vara så att han är här. Dille, dille, dille. Eller? Skämtar du med mig? Vart är Django? Okej, okay, alltså jag orkar inte. Jag orkar inte. Han kanske, vi kanske får hitta honom i någon annan. Jag orkar inte leta honom. Vi avslutar här och så fortsätter vi i nästa del. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det så du inte missar nästa del. Så ses vi i en helt ny video. Och med kraften, vara med dig.